Historia om idrettsföreningen Lyn startar på bästa västkant i Kristiania 3 mars 1896. Det samma året startar guldfebern i Klondike, men det skulle gå ända några år för gullet kom till Frogner. I september 1926 öppnar Lyngutten kronprins Olav Ullevål stadion. I 1946 kom Lyns tillskuarekord då 35 000 kom för att se uppgäret mot Sarpsborg. Den första pokalen kom i 1908 då Lyn blev cupmäster. En bragd de gjentog kvar haust till och med 1911. Ny cuptriumf i fredsåret 1945 och året efter. Så stod Harald Dutteberg i spissen för Lyns superlag som vant cupen i 67 och 68. I 68 blev det också seriegull som i 1964. I 1969 var dessa lynhältarna en hårsbredd för Europacup semifinale efter knepent 4-5-tap mot Barcelona. Lyn rycker upp till tippeligan efter 2000-säsongen och har stadig varit tippa helt i toppen. Men själv om det bor 550 000 människor innanför bygränsen i Oslo så har inte Lyn makt att skapa ett vinnarlag sedan Neil Armstrong gick på månen och The Beatles härjade på jorda. Bastionen sina 2000 medlem har ett stycke igen för att matcha Beatles-fansen. Men jag hoppar i alla fall att Henning Berg är mannen som kan skapa en ny guldålder för Lyn. You were only waiting for this moment to arrive. You were only waiting for this moment to arrive. You were only waiting for this moment to arrive.